Mamma. What is that? Jag vet vad det är. Ja, kan Får jag visa? vänta, någon har öppnat upp den där. Kan du visa mig? Sallad. Liam bara visar. Titta på Liam hur man gör. Okej, låt henne prova nu. Oj. Lisa, wait. So, something. So, and hold. Run. Hold here. Here, hold it here. Here. Hold here.